We out here. Med massa bös. Du, vet du vad? Du ska direkt få den här. Blir du inte jätteglad nu? Kan jag ens komma ur här? Om man gör så kan man komma loss. Okej, alltså ska vi dumpa av massa skit som vi inte vill ha just nu? All right. Så, vi borde göra en liten farm. Jag tänker 16 kanske är ett gott nummer att ha. Och vart ska detta nu vara? Det är ju kanske lite lustigt om det är nära Netherportalen. Att man har ett större hus här som är häxbryggeri och Nether. Här har vi en liten Netherwards-farm. Görget. Så sover vi. Och hur vill vi bygga det här? Vill vi bygga det som ett netherfort? Jag har inte så mycket nethersaker egentligen. Så jag tänker att vi bara bygger en träbyggnad helt enkelt. Och för det behöver vi trä. Oh, just det. Innan vi gör någonting så kan vi enchanta. För vi fick ju 6 nya levlar när vi var där nere. Så vi börjar väl med yxan antar jag. Efficiency 3 var ju inte kul. Då börjar vi med de här kanske. Okej. Okay. Nu då. Unbreaking 3. Okej. Okay. Fair enough. Då kan vi gräva lite träd. Gräva träd. Då kan vi hugga lite träd. Bakad potatis är ju en jävla banger och mitt kött har just tagit slut. Så jag har grillat sådana. Just det. Jag satt ju och grävde trä nu. Och så kom jag på att det finns basically 2 vägar vi skulle kunna gå. Antingen bygger man liksom ett häxkonsthus. Där det är lite så här häxigt liksom. Ungefär som vi gjorde med enchantment tablet. Eller, eftersom det är potions, vi skulle kunna bygga det som ett kemilabb istället. Med lite modernare stug på det hela, vilket känns lite så här annorlunda. Men jag är typ mer på att bygga ett kemilabb. Och då kan loren vara typ att de försökte experimentera som i, vad fan heter den? Stranger Things. Där ett gäng vetenskapsmän håller på att klura ut någonting med andra dimensioner. Och så har de råkat öppna en portal. så det är liksom, portalen är ett misstag som ligger i labbet. Hade inte det varit lite coolt att ha sån lore liksom? Minecraft Let's Play lore. Du, hunden, vart tog du vägen nu? Där ute. Kom hit. Du måste sätta den ner. Sitter du fast i den? Så jag har gjort lite såna här för de ser lite modernare ut. Och sen har jag lagt sten på grillning för det är lite mer nice. Jag vill nog göra om dem till smoothstone också för att få ännu mer den rena viben. Men en bit av golvet kan vi ju köra bara birch. Typ den här biten. Så vi fixar lite fler ugnar så vi kan göra detta mera simultant. Och så kommer vi behöva mera kol.
Som alltid. Jag går och gräver lite kol. Det går väl ganska fort, tänker jag. Här är en ganska cool grotta. Perfekt lagom till att de här var slut. Coolt. Ja, då har vi mera ugnar, right? Så vi kan lägga in ungefär en halv stack kol i de här var. Och så lägger vi in stenarna. Och så kan vi ta ut potatis också. Oj. Nice, bakpotatis. Fan vad nice. Lite riktigt, riktigt käk. Vi fick också jävligt mycket råkoppar. Det kanske vi ska dumpa in i de här, även om de inte har någon kol just nu. Där fanns lite kol och där fanns ännu mer kol. Fan vad bra. Vi gör så här att vi distribuerar kolen så att den finns lagom i varje. Ah, det räckte precis. Wow, förutom de här då som är redan klara. Coolt. Jag tror snart får vi fixa en dedikerad farm. Vi bara förstör hela kustlinjen med sockerrör. Så för att spara in lite så kan vi faktiskt göra de här till slabs. Jag tänker att detta ska vi använda som golv primärt. Och då kan vi ha golv runt om här som är lite labbigt. Och sen kanske vi vill ha mer åt detta hållet. Får vi nog ta bort detta trädet. För det börjar bli för nära labbet. Oj, vad skevt det var. Just det. Då tror jag att det bästa är att vi sätter klinkers här. Och så gör vi så här. Jag går in och... För nu vill vi ha ett labbbord, eller hur? Och jag tror att det kan vara ganska snyggt att ha i kvarts. Så vi sätter kvarts typ så här. Och här kör vi cauldrons. Och så får jag bara hämta lite vatten till dem. Så där eller? Och sen kommer väggen därefter liksom. Så vill vi ha lite glas, eller hur? Så vi tar och samlar på oss lite sand. Det var ju smidigare än att vara under vattnet och gräva. Jag får väldigt mycket koppar. Här skulle vi kunna avbryta grillningen och ersätta med sand. Så jag tänker att vi bara har clean stone, eller alltså stone, det är som man alltid har kallat clean stone, som väggar. Så här kommer clean stone vara här. Och så kan vi ha fönster där. Och så vill jag faktiskt att den ska gå dit.
Fyra, jag tänker att vi kör fyra på varje håll, va? Eller varje sida. Så nästa vägg kommer vara här. Kanske med smoothstone i kanterna här. Så får man någon variation. Ska vi också ha det så kanske. Lite mindre fönster. Och sen tänker jag att vi inte har överdrivet högt tak utan att det går bara hit upp. Så om vi sätter en sån här först och sen täcker av med slabs. Tror jag att det kan bli hyfsat. Eller? Man kanske vill ha det lite högre när det är ett industriellt hus faktiskt. Hej! Vet ni vad? Vad som kunde ha varit coolt här där det inte är fönster, det är att ha trappor som kommer se ut som hyllor. Så det är här liksom man lagrar alla test samples liksom. Så här. Ja, jag gillar det alltså. Kanske här också. Det är inte lika uppenbart att det kommer bli snyggt här, men... Men hej. Undrar om det är snyggt att bara ha det så. Det skulle kunna funka faktiskt. Och då slipper jag göra mer trappor. Och så gör vi lite högre fönster nu. Och så en sista våning. Om man säger så. Så jag tänker mig typ... Ja, nu dog min mus. Så jag tänker mig typ att man skulle kunna ha ett glasfönster här. Som går dit, I guess. Och så ett till på den här sidan. Och vi kommer behöva mer glas, kommer vi inte. Jo. Och så ett sista glasfönster i mitten där. Glasfönster, takfönster. Nog fan ska det vara ett glasfönster. Och inte ett hålfönster. Sen tänker jag att vi gör järndörrar. För det är lite mer industriellt, tänker jag. Så. Nice. Nu borde mitt glas ha börjat smälta också. Och först ska vi sova. Först av allt ska vi sova. Ja, perfekt i tid igen. Wow. Wow. Oj. Kuken. Så har vi ingen silk touch. Så. Sen tänker jag att en sista detalj vi ska göra här inne. Det är att... man ska se att portalen är ett misstag. Att jag har läckt ut lite nether från den. Så om vi tar såna. Och den här. Så ser det bara se ut som att huset håller på att gå sönder på grund, eller säga att portalen har verkligen läckt ut nether. Så här va.
Eller om vi byter ut hela detta mot stone bricks. Vi kan ha en fondvägg av stone bricks här utan att det ser fult ut, eller hur? Och då kan vi ha lite cracked stone bricks också. Så det kommer bli ännu mer epic. Och så tänder vi eld på någon. Vi skulle till och med kunna ha typ så här. Och så brinner den. Nej, ingen får brinna. Det såg jättekonstigt ut. Men om vi nu går och hämtar stone bricks. Då smälter vi väl ett sjutal kanske. Kan vi faktiskt splitta upp så att det går lite snabbare. Okej, så man tänker sig så här typ. Och så är resten cracked. Eller alla utom den då. Nu ser det ut som att det där var inte tänkt. Vi råkade öppna en portal alldeles för mycket och så har den spruckit ut och så har vi en annan dimension som håller på att läcka ut i vår värld. Ja. Där hör ni, lite Minecraft lore. Nu ska vi fixa här också. Ja, dels kan vi ju faktiskt, nu när jag råkade sätta en fackla, komma på att vi ska faktiskt lysa upp stället också. Och jag antar så. Blir ganska coolt. Så nu måste vi ju fixa vårat bryggeri. Såklart. Så vi kan crafta direkt. Jag tänker att vi craftar två stycken bryggbord. Och så är resten av de här bränsle bara. Och vi har råd att göra tre stycken flaskor. Så typ. Sen vill ju jag egentligen inte tömma ut vattnet ur de här. När man håller på att brygga. För det är bara tråkigt. Så jag tänker att man kan göra en hidden grej här typ. Om vi har en piston där. Har vi en slime? Jag tror inte vi har en enda slime. Vi kan ju äta upp honey här. Så får vi två till. Men tills vidare, tills vi har slime kan vi bara ha en vattenpool där. Får det bli. Ja. Då fyller vi dem med vatten också. Så borde vi kunna göra de här direkt. Nu jävlar, gubbar. Nu börjar vi brygga här. Och så vill jag ha en kista för resten av grejerna. Är det en tunna kanske? Det är lite mera bryggeri över det, eller hur? Det här är bryggeri alltså. Nu blir det lite bryggeri, lite kemistlabb. Men jag tänker att de funkar bra ihop. Oj. Det ska vi förstås ha där. Och vi kan ju faktiskt ta och göra lite socker också när vi ändå är i farten. Så nu kan vi faktiskt prova att göra lite speed potions bara för att ha någonting att ha bryggt. Sen vill vi ha typ redstone och glowstone här också, va? Har vi någon glowstone? Redstone borde vi ha. Och det är typ det viktigaste för det gör att man springer länge. Vi tar de här och gör dem till bryggeri stone. Nice. Jag är ganska nöjd med hur detta blev nu. Även om det ser lite, alltså så här. Hade någon kommit till mig och sagt, du, det där är inte det snyggaste huset du någonsin byggt. Då hade jag hållit med dem. Men för vad det är så är det ganska nice. Ja men kalla. Nu har vi speed potions for days. Lytt. Och ja. Men det tänker jag väl att jag säger. Prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tycker jag det. Hej då.